Då ska jag bestämma spänningen över var och en av resistorerna. Och då är det så här att den här ersättningsresistansen här den hjälper mig att hitta strömmen som går genom den här kretsen. Och då är det så att strömmen här borta, vi ska se om vi får till det bara, strömmen här i, i den här ersättningskretsen. Den kommer att vara lika stor som strömmen ut från batteriet här. Och den strömmen måste vara lika stor som det här, den här strömmen genom det där motståndet, genom den resistorn. Så jag räknar ut I här och då använder jag mig av omslag U är lika med R gånger I och I det är detsamma som U genom R. Och jag vet spänningen över det här motståndet och jag vet motståndet 9 om. Så U genom R är lika med U 4,5 genom 9,0 alltså 0,50 Ampere. Så här är strömmen 0,50 Ampere. Och det gör att strömmen över den här komponenten vi kan kalla det här för I3 är lika med 0,50 Ampere. Sådär. Och vet jag motståndet och jag vet strömmen så kan jag räkna ut spänningen över det här motståndet. Så U3 är lika med R3 gånger I3. Alltså 6,0 gånger. 0,50 och det här blir det samma som 3,0 volt. Så här har jag spänningsfallet 3,0 volt. Sådär. Och Vet jag hur stort spänningsfallet, spänningen över den här resistorn är, så kan jag räkna ut spänningen över de här två direkt. Därför jag vet att totalt sett ska spänningsfallet bli 4,5 volt när jag går här i kretsen. Och om spänningsfallet är 3,0 volt här så måste spänningsfallet där och spänningsfallet där, U4, vara lika stort och det blir 1,5 volt där. Och U5 är lika med 1,5 volt där. Så svar här. Spänningen. U3 är lika med 3,0 volt. U4 är lika med U5 lika med 1,5 volt. Sådär, då har jag spänningen över den, den och den.